Det är den sista stenen vi har bakom oss nu som ska på plats. Är ni nervösa för att den ska passa? Nej, egentligen inte. Det är ju uträknat ju, så att vi hoppas på det bästa ju. Ja, i dagarna så läggs de sista stenarna som i en upprustad version av grunden ska visa var den medeltida kyrkan i Landskrona stod innan den revs på 1700-talet. Ansiktslyftet i stadsparken görs i och med stadens 600-årsjubileum i vår. Och det är tunga grejer. Det här granitblocket väger 800 kilo. Och eftersom platsen är klassad som fornlämning så gäller det att ta det varligt. Vi har jobbat med försiktighet och sånt hela tiden här, och vi har använt körmattor här ute också när vi har kört runt med våra maskiner och sånt här. Ja, rakt ner. Vintervädret förra veckan såg till en början ut att försena arbetet, men nu ser det ut att bli klart i tid. Renoveringen har kostat kommunen 2,5 miljoner kronor. Tror du Landskronaborna blir nöjda när det här är klart? Ja, det tror jag. Vi har hört mycket positivt här från folk som kommer och går förbi och sånt, så att det hoppas vi på, och det har blivit bra här tycker vi. Och stenen då? Passade den till sist? Ja, där satt den!